Ja, hon får vit flagg, va? Ja, jajamensan. Härligt, Caddy. Kul att se Caddy som ju var så bra under inomhussäsongen i vintern, så man kände att den här sommaren kan lyftet komma liksom. Och sen så kom den där olyckliga stukade foten som liksom har förryckt den här säsongen. Och inledningstävlingarna har varit trevande, men nu är det något helt annat. 6 och 69 och final klart.